Det brutala mordet på rapartisten Einar för några dagar sedan har gett nytt bränsle åt debatten om gängbrottsligheten och skjutningarna. Einar, eller Nils Grönberg som han hette, blev det 40:e dödsoffret i skjutningar hittills i år. Samtidigt så efterlyser polisen fler kollegor och bättre verktyg för att kunna sätta stopp för gängen. Vi åkte till platsen där Einar sköts ner sent i torsdagskväll. 4 dagar efter mordet på rapparen Nils Grönberg, mer känd som Einar, är frågorna fortfarande många och frustrationen stor. Jag känner mig både arg och sorgsen utifrån att systemet inte fungerar. Samhällsinstitutionerna och instanserna har samverkan brister mellan socialtjänst, polis, skola och föräldrarna. Och det förebyggande arbetet går då, det brister tyvärr. Efter mordet i torsdags på den kända rapparen har polisens utredning fortsatt. Men under gårdagen hade man fortfarande ingen misstänkt gärningsperson gripen. Och dödsskjutningarna fortsätter. Nu varnar Polisförbundet för att trycket på utredarna börjar bli övermäktigt. Jag ser det här som en rättssäkerhetsfråga och faktiskt också en demokratifråga. Om ingenting förändras ifrån den situation vi har idag, då är risken uppenbar att vi inte kommer att klara av att utreda och klara upp de här grova brotten. Ett av de områden som drabbats mest i Sverige är Järvaområdet i Stockholm, där det skett 17 dödsskjutningar sedan 2018, varav 9 skett i år. Men bara ett av dåden har lett till en fällande dom. Och så här sa områdespolisen i Järva om dåden i SVT-dokumentären Våra barn dör. Jag är uppgiven, frustrerad och undrar vad vi håller på med. För att vi har ju ändå ganska många poliser ute. Ändå så sker det fortfarande ett mord. Det kanske är vårt arbetssätt som brister någonstans. Jag har ingen aning. Vad är det som fattas för att man ska kunna bura in de här? Det är ju ett par saker som jag pratar om. Vi behöver bli fler, men vi behöver också nya verktyg. Vi pratar ju mycket om proaktiva tvångsmedel, behovet av det. Vi såg ju under Encrochat att vi hade den möjligheten att låsa in betydligt fler. När vi kan inrikta oss mot de här individerna proaktivt innan brotten sker. Jag känner en stolthet faktiskt över att vara polis och framförallt att jobba som utredare. Men den här stoltheten har börjat förbytas i något helt annat. Känsla av nästan skam. Ja, Mikael Damberg, inrikesminister med ansvar för polisen. Välkommen hit. Tack så bra. Einar blev dödsoffer nummer 40 till följd av skjutvåld i år. Vad säger du om den här siffran? En alldeles för hög siffra. Ytterligare en ung man som blir mördad hela livet framför sig. Vi ser en situation där skjutningarna fortsätter trots att polisen har en stor offensiv och där många gängledare de facto sitter i fängelse och väntar långa fängelsestraff också i rättegångar. Men vi ser att de unga människorna verkar ta över. Att det är många unga brottsoffer men det är också många unga förövare. Och det är en farlig utveckling vi ser just nu med det gängvåld vi ser i Sverige. Ni har ju haft makten sedan 2014. Varför ser det fortfarande ut så här? Grundproblemen med det här har ju vuxit under väldigt lång tid, kanske 20 års tid, där de här utsatta områdena har fått växa till sig, leva sitt eget liv utan polisiär närvaro, nästan en parallell samhällsutveckling. Och det har lett till att narkotikaförsäljningen har fått ske öppet, att de här gängen har fått breda ut sig. Så det tar tid att vända det här, men jag skulle säga att vi gör en exempellös satsning på att knäcka gängen nu. Både i form av att ge polisen nya pengar och växa ut verksamhet. Skärper straffen väldigt kraftfullt nu, framförallt för gängrelaterad brottslighet. Men vi ger också polisen nya verktyg att komma åt de kriminella, inte minst digitala bevisningar. Men det som saknas och som måste till, som också beskrevs i det här reportaget, det är att det räcker inte med att bara låsa in gängledare om
unga människor går in i de här gängen och tar över. Så bryta nyrekryteringen, jobba förebyggande måste vi orka med mitt i den här akuta situationen. Annars bäddar vi för en situation om 2-3 år där vi har en lika allvarlig situation som idag. Det finns såklart jättemycket att göra på den sociala fronten som du var inne på. Men, och regeringen har gjort en massa, men jag vill ändå stanna kvar vid det där som polisen sa som jag intervjuade här i förra veckan. Han sa, vi är för få. Och han sa, han efterlyser verktyg. Och om vi börjar med det där med verktyget då, då är det, de vill kunna avlyssna gängkriminella i proaktivt syfte. Alltså innan det finns en brottsmisstanke för att kunna förhindra brott innan de sker. Nu har ni ju öppnat för detta för ett par månader sedan. Varför har det dröjt så länge? Vi har gjort en revolution under min tid som inrikesminister i att se till att polisen får tillgång till digital bevisning. För det är det som fängslar de här gängmedlemmarna. Kunna spåra deras kommunikation, att kunna brytas in i mobiltelefoner, läsa krypterad information, det som är liksom gömt tidigare. Det vi nu kommer att gå fram med väldigt snart, det är en utredning som tittar just på att ge polisen möjlighet att avlyssna i preventivt syfte. Mm. Och då kan låta lite provocerande nästan, utan en misstänkt göra det här. Men vi har sett det, att om det sker en skjutning i ett bostadsområde så är risken för en till skjutning i samma bostadsområde mycket stor. Och polisen vet ofta i vilka miljöer det här kan röra sig. Och min fråga var då, för att polisen har ju velat ha det här länge, oppositionen har krävt detta. Vad är det som, och ni har inte gjort det så att säga förrän nu eller velat ha en sån utredning. Vad är det som har gjort att ni har väntat? Ja, vi har gått igenom både rättsläget idag men också ringat in hur en utredning ska se ut. Och det kommer att komma väldigt snart. Så att, vi är på gång för det, men det är bara en del i verktygslådan för att ge polisen nya tillgångar till digital bevisning. Vi kommer mycket annat som handlar om biometrisk bevisning och annat. Så det kommer mycket mer. Men när jag hade polisen här i förra veckan, då var det här det han lyfte så att säga. Och för 2 månader sedan sa du att vi ska tillsätta en utredning. Den är inte tillsatt än. Man kan ju få intrycket av att ni inte tycker att det här är så viktigt. Jo, det är väldigt viktigt. Och det är därför vi har gett polisen nya möjligheter att jobba med datalagning, signalspaning i förundersökning. Att titta på hur man ett helt nytt tvångsmedel som är hemlig dataavläsning. Och vi kommer, och vi talar om dagar, inte veckor och månader, att gå vidare med frågan om preventiv avlyssning. Så det här är definitivt ett prioområde för mig. Men bara så jag förstår, för du pratar om allt annat som ni har föreslagit, men bara så jag förstår, varför har den här saken dröjt så länge? Ändå polisen säger det helt prioriterat. Men när man ska utreda någonting så måste man ha ett underlag för det. Man måste ha definierat frågeställningen så man vet exakt vad man ska utreda. Vi tittade ganska mycket på hur andra länder också har gjort och lagt upp sin lagstiftning för att hitta rätt i utredningen. Så att det är ingen konstigt att vi gör på det här sättet. Vi gör en revolution när det gäller att ge polisen nya verktyg. Det kommer vi fortsätta göra. Men jag tänker just för att det där är en komplicerad sak som måste utredas. Hade inte det varit skäl att tillsätta den utredningen för ett bra tag sedan? Just för att nu kommer det ju dröja ett tag, antar jag. När jag kom in som inrikesminister så hade polisen önskemål om att de skulle kunna jobba med datalagring på ett sätt. För man hade släckt ljuset egentligen för polisen. Man hade önskemål att få helt nya verktyg i form av att kunna läsa krypterad information. Det har vi lyckats få på plats. Man vill ha möjlighet att jobba med signalspaning också under en förundersökning. Man vill ha möjlighet att kunna frysa digitala bevisningar. Så vi har gjort väldigt många av de delarna. Nu har polisen också sagt att de vill kunna kyla av en sån här situation och då går vi vidare med det och det kommer att göras inom väldigt kort. Mm. Vi hörde också här poliser som talar om att de känner skam, frustration, de tycker att de har för få erfarna brottsutredare. Hur ser ditt ansvar ut för att det fortfarande ser ut så, för att man upplever det så, alltså polisen som jobbar på fältet, att de har den situationen? Vi har haft för få poliser i Sverige. Det är ju ett faktum. Och det är mitt ansvar igen. Det är min viktigaste uppgift som inrikesminister att växa polisorganisationen. Och vi är inne i en väldigt snabb tillväxtfas nu. Men vi har ett antal år att ta igen. Vi har haft för få poliser ute. Och det har tvingat polisen till helt orimliga prioriteringar. Och då har man inte heller kunnat prioritera utbildning av erfarna människor på utredningssidan. Och så är den utveckling som man skulle behövt för man har varit för få. Nu, bara i år, så räknar vi med att anställa 1400 nya poliser. Just nu går det 3000 poliser på polisutbildningarna. Vi har startat 2 nya polisutbildningar. Så vi kommer att anställa tusentals nya poliser de kommande åren. Varje halvår kommer polisen att växa. Men det de är oroliga för är ju att det saknar
saknas erfarna utredare av just grova brott. Hur ska alla de här nyutbildade polisen hjälpa upp den situationen? Ja, men det finns ju ingen genväg. Vill man ha en starkare polis måste man ha en växande organisation, och det är det vi åstadkommer nu. Det vi måste göra på kort sikt är att titta på till exempel belastningen i Stockholm, de som har väldigt mycket av de här grova brotten och de här morden. Och då vet jag att polismyndigheten redan idag har flyttat resurser, för det är en fördel med en stark polismyndighet. Det är att man kan flytta erfarna utredare från ett område till ett annat för att hjälpa polisen i Stockholm. Jag vet att man har gjort det, och jag vet att det pågår diskussioner om att göra det. Det gjorde man mot Malmö förut. När Malmö hade stora problem så flyttade man resurser dit. Och i Malmö har man ju på ett antal år minskat skjutningarna med 70%. Och det visar ju också att det går att åstadkomma förändring när man kraftsamlar och jobbar ihop. Till sist, lite kort, vi ska prata om den musikscen som Einar tillhörde här strax, om gangsterrappen. Vad tänker du om att så många unga och barn faktiskt lyssnar på den här musiken, har de här personerna som förebilder och lyssna på de här texterna? Vad är dina tankar kring det där? Ja, men, som medlem i regeringen ska inte jag börja diskutera vilka textrader som ska finnas i olika musikstycken. Det är inte min roll. Men däremot är jag oroad över att det finns en subkultur idag där man, man beskriver det kriminella livet som glamoröst. Att det är mycket pengar, det är fina resor, det är guldkedjor och klockor. När verkligheten i de här gängkriminella miljöerna är motsatsen, det är ångest. Det är väldigt mycket psykisk ohälsa. Många av de unga människorna vet att de kanske inte lever när de blir 30 år, eller så sitter de i långa fängelsestraff. Och många unga människor kan förledas av den här glamorösa bilden av gängkultur. Och det måste brytas, för att annars riskerar det att locka in unga människor i gängkriminalitet. Mikael Damberg, tack för att du kom hit. Och nu ska vi prata mer om den här musiken. Katja. Ja, precis. För mordet på Einar, det har också väckt liv i debatten kring svensk gangsterrap. Musik som de senaste åren dominerat på topplistorna. Men som, inte minst nu då, kritiseras hårt för att i många fall glorifiera gängkriminaliteten. Vi ska ta och lyssna på några exempel på hur grovt det kan låta. Vi kontrollerar zoner, man tror vi är poliser när vi utvisar personer. Vi gör när av grisen när de kommer med pistoler. Vi håller våra streets och vi har bomber och kanoner, yeah. Akta mannen, kommer framåt under magen. Akta mannen, akta mannen. Andra hästar kickar, knulla aina, knulla sicka. Vi alla redo sitta, mannen vilken kvittra. Aina är en liten fitta. Burkar brutit fler dörrar. Jaffar byn, han är tillbaka. Ni bad oss om den här gangsterskiten. Flaskorna är tomma som i blick. En dog, två dog, tre dog. It's just another day on the strip. Vi skjuter från distans men vi träffar mitt i prick. Young G, jag kallar han för svepparen. Du blir ej pangad i benet, nej. Din kropp här blir någons juvelren. Jag avslutar folk, inget bullshit. Risken med två stycken tejpade fullklipps. Mitt i trafik, du blir rav med ditt libre. Vi skiter totalt om ditt barn finns i bilen. Ja, välkommen Viktor Malm, kulturjournalist på Expressen. Och välkommen Alex Isay, rappartist. Vi såg dig här i inslaget. Ja. Du slog ju igenom när du satt i fängelse 2016. Mm. Du är dömd för flera brott, som misshandel till exempel. Mm. Du är just nu åtalad för bland annat narkotikabrott. Och du har glorifierat våld i din musik. Mm. Ska man kunna säga. Nu sjöng du någonting ganska fruktansvärt, att du skiter i om det sitter ett barn i bilen när du ska döda någon. Mm. Alltså, hur kommer det sig att man sjunger en sån grej? Jag skulle vilja säga just specifikt den raden kastade jag nog in för att chocka lite grann. Men det finns ju otroligt många andra rader som jag säger där man vill fronta med att vara den farligaste. Om du gidrar måste blir det så här Det har egentligen blivit så på grund av att efterfrågan efter sån här typ av musik i gangsterrappen har blivit så pass hög. Och som artist så vill man ge publiken det som streamar bäst, alltså egentligen. Och det som publiken har letat och verkligen i den här perioden när gangsterrappen har blivit så pass stor som det har blivit har det här eftersökts. Och jag skulle verkligen säga att jag var en av de
är och var en av dem som har bidragit till att gangsterrappen är så grov som det faktiskt har blivit idag. Mm. Alltså jag fattar att det efterfrågas, men det betyder ju inte att man behöver ge publiken det. Du hade inte behövt skriva det. Vill du leva på rap? Okej, skillnaden där mellan rap och gangsterrap är ju ganska brutal. Rap är väl det som Timbuktu håller på med någonstans där. Gangsterrappen är ju helt annan. Och den kulturen ser ut så att för att du ska kunna leva på det så måste du leverera de grovaste raderna. Du måste också det är krav på en äkthet idag som du ska i alla fall du måste veta vad du pratar om. Gör du inte det så märks det på en gång. Alltså, okay, autenticitet. Vadå äkthet, hur då? Du måste leverera du kan inte komma in och leverera sagor om du förstår vad jag menar. Du måste i alla fall ha sett någonting utav det här livet för att kunna framstå som trovärdig. Gör du inte det så enligt mig så kommer du inte komma någon vart i gangsterrappen i alla fall. Mm. Och allra bäst om du är kriminell och begår de här brotten så känns det mer äkta då. Då går det att spegla det livet som ska speglas, om du förstår vad jag menar. Om du har varit first hand själv, vilket jag har varit. Mm. Att Einar sköts till döds nu då, hur har det påverkat dig? Jag tyckte såklart att det var jättetragiskt. Det här är en unge som från början inte alls har varit kriminellt belastad överhuvudtaget. Jag tror att i hans fall så var det här äkthetsstämpeln någonting som han genom hela sin karriär sökte, skulle jag tro. Han ville framstå som genuin till vilket pris som helst. Och om det skulle innebära att beblanda sig med folk som körde på riktigt så får det vara det som skulle ske i hans fall. Mm. Viktor Malm, du har skrivit en krönika igår där du idkar självkritik. Du tycker inte att kulturjournalistiken har gjort sitt jobb här. Vad är det du menar? Nej, det finns väldigt goda skäl att bedriva självkritik. Jag menar, den här gangsterrappen som Alex beskriver, det är någonting som har debatterats och försvarats på kultursidorna. Men det har inte skildrats eller granskats. Vi har inte berättat om den, vi har inte analyserat den, vi har inte fördjupat den, vi har inte satt den i sitt sammanhang. Det är någonting vi kulturjournalister har lämpat över på väldigt duktiga andra journalister på kriminal- och samhällsredaktionerna. Ja, men jag tänker på din tidning, alltså, ni har ju kriminaljournalister, ni skildrar ju det här med gängkriminaliteten. Det är inte så att ni inte gör det. De har gjort det. De har beskrivit gängkriminaliteten och de har beskrivit hur rapparna är en del av det här. Mm. Men vad vi kan bidra med är att nyansera och dessutom liksom förklara att den här rappen är inte bara del i gängkriminaliteten utan den är också ett kulturellt uttryck som rymmer en kunskap om ett samhälleligt väldigt angeläget problem. Alltså den är inte bara ett problem utan den är någonting mer än så också. För att det är ju en verklighet som det reflekterar och stammar ur. Och jag tror att kritiserad, tolkad, fördjupad på rätt sätt så skulle vi naturligtvis aldrig kunna förhindra en så fruktansvärd katastrof som i fredags. Man måste liksom vara medveten om att det är en liten del av hela bilden man skulle kunna bidra med. Men jag tror att vi skulle kunna måla ett par färger till som hade hjälpt oss förstå det fenomen som ärligt talat för många just nu är väldigt svårt att greppa. Ja, och vilka konsekvenser har du fått då att kulturjournalistiken inte har gjort det här? Om det har fått några konsekvenser vet jag inte riktigt. Men det är ju saker som inte har blivit berättade. Det Alex står här och säger, det har jag inte hört någon säga i offentligheten förut. Det kanske är mest naturligt för kulturjournalisten att be om en intervju med en rappare. Det kanske ligger närmare för mig att göra det när han kommer med en ny låt. Om det ligger för er och bjuder in honom hit. Att man inte ifrågasatt och varför sjunger de här grejerna. Exakt. Ja, skulle du säga att, men vad är problemet då egentligen med att man sjunger de här sakerna? Vad säger du liksom? Jag tror att problemet ligger i när det är så pass grovt som det ändå har blivit så tror jag att jag skulle aldrig tro att en gangsterrapplåt skulle göra en, vi säger en vilsen tonåring, kapabel att begå brott som är inkapabel från början. Det tror jag verkligen inte. Men jag tror att förvirrade ungdomar som är på glid, som håller på att kämpa med att skaffa egna värderingar och moraler i livet är väldigt... hur ska jag säga, de kan bli extremt påverkade utav musiken eftersom jag själv har varit tonåring och vet vilken stor inverkan gangsterrapmusik hade på mig. Jag var extremt vilsen. Vilken inverkan hade det på dig? Jag började sakta men säkert, ärligt talat, bli mer och mer, jag fick en mer och mer romantiserad bild av hur det var och blev mer och mer, även om jag kanske hade hamnat där i alla fall så skulle jag säga att det drog mig ditåt lite mer tror jag än vad jag hade gjort annars. Går det att stoppa det här? Vad säger du?
Ja, alltså jag tror att det här gangsterrapmusiken, musik förändras hela tiden. Just nu är det gangsterrapmusiken som är det heta, eller vad man ska säga. Det är det som omsätter miljoner kronor just nu. Jag tror att musik förändras, tider förändras, trender förändras framförallt hela tiden. Jag tror inte att det här kommer att... Jag tror precis som vilken trend som helst så kommer det här i slutändan börja fejda ut. Och så kommer musik kanske handla... eller den stora populärmusiken kommer ligga någon annanstans. Det är en tidsfråga, tror jag. Viktor Malm, du har ju sagt att man kanske inte ska spela de här låtarna på radio. Nej, ja, alltså en del av låtarna ska man kanske låta bli att spela. Jag tycker åtminstone att det krävs ett mycket större publicistiskt samtal kring vilka låtar man väljer att faktiskt spela. Och en mycket större, vad ska vi kalla det, musikalisk kunskap om det man spelar i radio. Det speglar en verklighet också, skulle man kunna säga. Det gör det absolut. Men det finns låtar som innehåller mer eller mindre förtäckta hot mot människor som lever där ute. Så det finns låtar som orsakar händelser i verkligheten. Mm. Och jag är osäker på om man ska ge radion möjligheten att amplifiera dem för en miljonpublik. Det är komplicerat, jag är inte säker. Alexis, din musik strömmas ju just nu, alltså den här som vi hör här, överallt och sådär. Och du tjänar pengar på det och så. Hur försvarar du det? Ja, det behöver jag inte försvara, känner jag riktigt. Jag har släppt den här musiken och jag hymlar liksom inte med att jag har bidragit till att romantisera och glorifiera. Kan du inte klippa här, liksom, vadå? Kan man inte sluta spela den bara? Jag vet inte hur man gör det, om jag ska vara 100% ärlig. Jag vet inte ens om det är möjligt att gå in och ta bort all musik som någonsin har skapats som finns överallt på internet. Jag vet inte hur det går till. Viktor Malm, jag tror att det... Eller jag vet att det pågår en diskussion på många redaktioner om just det där du säger. Hur ska man liksom hantera den här musiken? Vad hoppas du att de här diskussionerna ska mynna ut i? Veckan innan mordet på Einar släppte han sin sista singel. Det var en singel som på ett väldigt konkret och målande sätt beskrev den vidriga verklighet som gav upphov till mordet. Jag tycker att vi fallerade som inte upptäckte det här. Vi var inte omedvetna om vad som var i görningen. Man kände på sig att något höll på att hända. Det ska man inte ljuga om. Mm. I framtiden hoppas jag att vi liksom är medvetna om vad som händer i gangsterrapvärlden. Att vi i någon mån hjälper till att uppmärksamma de liksom estetiska artefakter den släpper efter sig. Mm. För att jag tror att den uppmärksamheten kan bidra med kunskap. Den kan aldrig förhindra någonting. Absolut inte, det säger jag inte. Men jag tror att den kan komplicera, nyansera och förtjäna att bli kritiserad på ett väsentligt sätt. Alexis, när han sjöng, jag hade ju en låt där han sjöng förlåt till sin mamma. Ja. Och du står här och säger att du ska lämna kriminaliteten. Och jag kan inte låta bli att tänka att, är det verkligen sant? Kommer det att hända? Mm. Alltså, vad är det som talar för att du kommer släppa det här som ger dig pengar, som ger dig berömmelse och ändra inriktning? Pengar kommer jag tjäna via andra saker som jag håller på med YouTube och så vidare. Det kanske inte behöver gå in på min inkomstkälla, men berömmelse bryr jag mig inte om på det sättet alls som jag kanske gjorde när jag strävade efter att bli en berömd rapartist. Då var det extremt viktigt. Nu är inte det lika viktigt längre. Och sen så känner jag inte riktigt att jag kan ställa upp på såna, att jag ställer upp på såna här typ av grejer för att tillfredsställa ett folk, om du förstår det mer. Utan jag gör det här för att jag vet att jag har bidragit till att ta gangsterrappen där den är idag, och det här är väl kanske mitt sätt att få en redemption på det ungefär. Alexis, Viktor Malm, tusen tack för att ni kom till Aktuellt. Tack.